Orton, Dave Orton, Itabel and Risas, KPA för tre olika huvudgrupper år 2005 och 2010. Som ni ser där nu då. Beräkna den procentuella ökningen av KPA för hälsa och sjukvård. Hälsa och sjukvård, så har vi. Det finns två sätt ni kan göra. Jag ska göra här. Ja, här. Det finns två sätt ni kan göra. Antingen ni tar först förändringsfaktor som är det nytt värde dividerat med det gammalt värde. Så har vi 794 dividerat med 749. Så får vi 794 dividerat med 749. Så fick jag 1,06. Eller 106%. Så från 100 så får jag förändringen som är 6%, alltså ökning. Vill ni inte göra det, så ni måste räkna förändringen. Så får vi skillnaden mellan gammalt och nytt. Så har vi 794, så tar jag med 749. Aj, jag tror ni blir störd på det där ljud ute. Det hörs väldigt mycket. Och sen dividerar man det gamla. Gammalt 149. Så 194 så tar jag 749 dividerat med, jag gjorde den i parentes, dividerat med 749. Så får man 0,06. Eller 6% ökning också. Det får ni göra på det sättet. Vi tittar på B. Där. Vilken av dessa tre huvudgrupper hade den största procentuella ökningen av KPI? Jag ska titta på kläder och skor nu då. Så förändringsfaktor. Där är vi 174 dividerat med 160. Ni kan göra på annat sätt också. Exakt samma som jag har gjort här. Så får ni också. Men jag tycker att det är enklare för den här. 174 dividerat med 160. 1,0875 eller 108,75. Så den har ökat med 8,75 om man tittar på det. Ska vi titta på, det här är för kläder och sjukvård. Och skor. Kläder. Och skor. Ska vi titta på restaurang och logi, så förändringsfaktor har vi 471 dividerat med 398. Så 471 dividerat med 398, så har vi 1,183 ser vi. Så det här är 118,3%. Det här är restaurang och logi. Så som ni ser är det 118, alltså den har ökat med 18%. Så jag skulle svara i bin. I bin och då svaret skulle jag svara. Restaurant or looking. Den har ökat med 18,3%. Jämfört med hälso- och sjukvården har ökat bara 6%. Kläder och skor har ökat bara 8,75, cirka 9. Men restaurang och logi har ökat så mycket. Ska vi titta på C. Ser C till oss. Ett hotellrum kostade 795 kronor per natt 2005. Vad kostade rummet 2010 om ökningen följde KPI? Så nytt värde, nytt pris ser vi.
är lika med förändringsfaktor multiplicerat med ett gammalt värde. Så har vi förändringsfaktor för restaurang och logi är 1,183 multiplicerat med det kostade 795 kronor per natt 2005. Så har vi multiplicerar vi det med 795 så fick jag 940 eller 941. 940,8 kronor per natt. Jag vet inte vad säger eran. Kanske 941 i eran bok. Ja, 941 i eran bok. Det finns säkert någonting ni kan göra. Så ni kan göra så här. Ni kan räkna. Noll komma 183 multiplicerat med 795 så får ni 0,183 multiplicerat med 795 så har vi 145,485 kronor då. Så det nytt pris måste vara 795 addera med 145,485 kronor. Så addera vi det med 795 så fick vi 940,485. Varför det blev lite annorlunda som jag fick där. Därför att den här är inte riktigt 0,183. Det här är egentligen 0,183 183 ja 1834 170 85. Det är jättelångt. Men det är ungefär också. Så ni kan göra på det här sättet eller på det här sättet. Så ni får välja vilken av dem som ni tycker är enklare för er.